I början av 1700-talet, under de sista åren av stormaktstiden, så härjade ett sjörövarpar på västkusten utanför Göteborg. De hade fått tillstånd av självaste kungen att kapa fartyg som kom seglandes förbi. De hette Lasse och Ingela. Lasse var en duktig sjöman och Ingela en driven affärskvinna. Det här är berättelsen om dem, men också berättelsen om den tid då krigen äntligen går mot sitt slut.